Ska vi se om jag har den där. Den där sa vi inte om nu då. Ja, vad är det då? Mamma Majken. Jag kommer lite. Nu har det fastnat. Det här var inte bra. Nu får jag spola kallt vatten på den där. Och sen innan skriva vykort också. Nu. Hej mamma. Hostan har blivit lite bättre. Och vet du vad? Jag hittade skjortknappen. Snälla, skicka fler kalsonger. De jag har med mig har nu börjat stelna. Försökte tvätta dem med tandkräm. Men nu har jag fått utslag istället. Det börjar också bli lite stressigt att hitta en souvenir till dig från varje ställe. Men hoppas du var nöjd med Boråstrollet. Den är gjord av gråsten, så portot blev 240 kronor. Kan mamma tänka sig något i papp nästa gång? Idag bor vi på fint hotell med heltäckningsmatta. Det hördes stön i natt från grabbarna. Lite magon skulle jag tro av all den här snabbmaten. Ibland blir det väldigt trångt i våran buss och många kvinnliga kusiner och syskon till grabbarna i banden ska åka med. Men då får jag sova på hatthyllan istället. Kram på dig mamma, din Roland. Ja, ja. Det blir för tungt nu för jag skrev rätt mycket text. Där. Har ni hittat sönder eller sparar den där? Det är starka limmet där. Men gud, det är 55 som gick åt skogen där för att lägga torka på elementet. Jag kanske kan återanvända så när saliven dunstar. Nej, jag är dålig i halsen och måste hitta det. Här finns en minibar ju. Det kanske det här är doktors special. Det här är hostmedicin. Precis vad jag behöver. Det här är... Oj, det här var starkt. Det här är... Nu känns det mycket bättre. Helt plötsligt. Det blir kanon gig detta. Nu är det snart dags att börja. Roland, vad är det här nu? Nu är det här. Kom. Det är sån det är kanon i det här. Ska vi spela nu? Men jag har i mig hela flaskan här. Jag måste magpumpas. Ja. Ja, men det är jättebra. Rösten är jättebra nu.